Och med oss idag från campus I12 i Eksjö så har vi Darja Spacker, Mohammed Elmasri och Göran Hellborg. Och det är Göran som börjar. Take it away. Jag heter Göran Hellborg. Jag är arkitekt och jobbar i Skåne normalt. Men jag har ett uppdrag i Eksjö. Jag är utbildningsledare för visualisering sedan 6 år tillbaka. Campus I12, gamla regementet I12, blev ett campus. Där finns det en visualiseringsutbildning sedan ett antal år tillbaka. Och det bedrivs av Jönköping University. Samtidigt är det en utbildning... Hörs jag inte? Nu hörs jag kanske. Det är en yrkeshögskoleutbildning. Jönköping University utlokaliserar den här utbildningen till Eksjö. Vi är 20 plus 20 studenter varje år. Två inriktningar. En ganska konstnärlig, visuell, och en mer teknisk, technical. 2 års heltidsstudier, och starten var att Konstfack utlokaliserade en animationsutbildning för ganska länge sedan. Min roll som utbildningsledare är ganska enkel. Vi finns därför att det finns en bransch som behöver oss. Utan branschen, ingen utbildning, och jag ska se till att den här branschen får visualiserare, 3D-artister. Och när jag säger branschen så säger jag arkitektföretag, inredningsföretag, visualiseringsföretag, teknikkonsulter, byggnadsindustrin med flera. Vi är ett gäng yrkesverksamma arkitekter, inredningsarkitekter, fotografer, 3D-artister som genomför den här utbildningen. Den är projektbaserad. Betyder att efter 2 år så mäts anställbarheten hos våra studenter. Och det som är unikt är ju att vi inte bara försöker lära ut ett resultat utan också en arbetsprocess. 10 veckor plus 10 veckors praktik, lärande i arbete. Jag har en ledningsgrupp som består av ett antal företag där IKEA är ganska tongivande. Men även produktdesignindustrin typ Thule, Fagerhults med flera finns med där. Från början, när verktygen var nya, så handlade det om att göra fotorealistiska stillbilder. Och vi började med visualisering av arkitektur. Sen har det blivit att vi har jobbat mer med inredningar och produktdesign. Vi har kurser som är projekt, och ibland handlar det om att kunna förstärka en upplevelse, som i den här kursen destinationsdesign. Vistakulle var utgångspunkten, att göra någonting mer av rastplatsen där, eller att göra den här typen av förstärkt naturupplevelse. Att bygga upp ett museum har vi sysslat med, Landskrona konsthall och i det här fallet Louisiana. Att göra en fotorealistisk modell som vi sen kan använda för att göra fiktiva utställningar. En möbelformgivare möter en inredningsarkitekt eller arkitekt eller konstnär. Vi provar nya verktyg när de dyker upp. Jag spelar det direkt. Ja. Det här är första försöket med spelmotorn Unreal. Ganska enkel promenad i det här museet med den utställningen som studenterna gjorde. Öppna dörrar, tända, släcka, få lite mer information. Den här är väl 1 år gammal eller något sånt här.
Någonting jag behöver hoppa. Japp. Något händer på slutet. Vi hoppar till nästa. Vi i samarbete med Eksjö och takmåleriet i Eksjö så gjorde vi en VR-kurs under 5 veckor. Vi valde ut 4 takmålningar. Ofta är de i privata hem, de är inte tillgängliga. Så det var tanken att du skulle kunna i framtiden besöka Eksjö museum, gå in i de här 4 rummen med stearinljus och titta på takmåleriet. Ett annat projekt vi har gjort är Fornminnesgården där jag gjorde ett cykelmuseum för ett antal år sedan ihop med pandemin. Universalgeniet J.A. Carlssons första motorcykel, Hinden, finns bland annat där. Men ihop med att jag gjorde projektet så gjorde en studerande ett examensarbete genom att använda drönarbilder och bygga upp en digital modell av Fornminnesgården. Tanken var att man skulle kunna då se förändringar, tillägg och så vidare i den här modellen. Och man kunde klicka då för att få mer information. Ny teknik, nya utmaningar och möjligheter. Vi hade en studerande som gjorde ett praktik på ett företag och var intresserad av att prata med Sokrates. How are you? I am well, thank you. How may I assist you today? How are you finding the present? As an observer, I find the present to be a fascinating time of change and progress. However, I must admit that I am still trying to understand and navigate this new world I find myself in. What have you come to understand about it? I have come to understand that the present world is filled with complexities and contradictions. There are advancements in knowledge and technology, but also challenges and conflicts. It seems that humans are still driven by their natural inclinations and biases, often favoring one side of an argument or perspective. The pursuit of truth and balance remains a constant struggle. Do you have anything inspiring to say to a class of 3D artists? To the 3D artist, I would say, embrace the power of your craft, for through your... ...and may it inspire others to see the world in new dimensions. So... Så slutligen så, ja, det, jag ska avsluta alldeles strax med ett erbjudande till alla. Det ser ut så här. Formulera gärna avgränsade uppgifter för projektarbeten eller examensarbeten. Eller ta emot en praktikant i 10 veckor. Vi är jätteintresserade av att visualisera det som har hänt. Vi har varit väldigt fokuserade på att visualisera det som ska hända eller kan hända. Så fundera över erbjudandet. Vi finns här i 2 dagar. Tack! Hej allihopa! Med det här projektet kommer vi att ta med er på en resa bakåt i tiden, cirka 360 år. Med hjälp av visualiseringsteknik och artificiell intelligens får vi uppleva Brahehus i dessa dåtidsformer. Vi som har arbetat fram med det här projektet heter Mohammed Al-Masri. Jag heter Daniel Spacker.
Vi har båda bakgrund som arkitekter och vi är nyligen nyexaminerad som 3D-artist från Campus I12. Har ni menu? Ja, okej. Projektet kommer att presenteras idag var ett examenarbete från 3D-artistutbildningen. Innan vi drar igång och presenterar vårt projekt, vi vill börja med att tacka er att vi får vara här med er och presentera projektet. Och vi vill även inrikta stort tack till vår lärare Göran för att hans stöd och uppmuntran genom hela projektet. Stort tack Göran. När vi började spänna på idéer för vårt examenarbete var vår ambitionen att utforska idéer som medföra till allmänheten. Så vi strävde efter att finna koncept med potential att utveckla och förvecklas och utveckla den här projekt vidare. Det och generera fördelar till allmänheten. Tanken slog oss att som 3D-artister riktade vi oftast in oss på nya skapande, men vi jobbar sällan med att återuppliva eller återskapa det gamla. Så det skulle vara fascinerande att kunna återgöra detta historiska arv på ett interaktivt sätt. Vi bestämde oss snabbt att vi kör med Brahehus där då har en av Sveriges mest besökare ruiner med den fantastiska utsikt över Vättern och lättillgänglig längs med E4. Så vi ser verkligen potential att ytterligare förbättra besökares upplevelse och ge ytterligare historiska värde genom vårt projekt. Det är min tur. Ja, och jag vill börja med en kort bakgrundshistoria om Brahehus. Brahehus historia går tillbaka till 1600-talet. Den byggdes av Per Brahe, en framstående svensk statsman och militärledare. Fastningen namngavs efter Brahe-familjen som var adelsman under den tiden. Konstruktionen av Brahehus påbörjades mellan 1637 och 1638 och pågick fram till färdigställandet av byggnaden år 1655. Arkitekturen var inspirerad av renaissance som är italiensk stil av arkitektur med symmetrisk uppbyggnad och takprydd med lantinen. Fasaderna var rikt målade i ljusa färger av hovmålare Johan Werner. Informationsinsamling. För att kunna påbörja designprocessen och fastländad av byggnadens visuella representation behövde vi se över vilka underlag som fanns tillgängliga. Tyvärr var visuell information som visade byggnadens ursprungliga utseende begränsat till några spridda skisser som vi hittade på nätet. De här bilderna hjälpt oss
att förstå den grundläggande strukturen av byggnaden och få en bild av byggnadens utsmyckning. Men det var svårt att fastställa de faktiska måtten på byggnaden. För att ta reda på måtten använde vi oss av en byggnadsunderhållsrapport från 2014 samt måttkontroll på plats för att bestämma de huvudsakliga dimensionerna. Denna åtgärd var inte tillräcklig för att komma fram till de totala måtten på byggnaden. Med tanke på dess förfall. Ja. Vi pratar om projektprocessen. Ja. Så. Ja, för att ta reda på vilket material och färg som fasaden var uppbyggd av tog vi stöd av Länsmuseet i Jönköping. Och de pluggade fram det material de hade på ämnet för att få en bättre uppfattning av material och färgval. Och bekräfta det vi kommit fram till. Vi tog inspiration till exempel av Brahes kyrka. Vi använde oss även av ChatGPT som är en AI-plattform för att se om vi kunde få fram ytterligare information. Då begång på projektprocessen. Vi har fyra etapper som var viktiga för oss. Att inspirationsfas och ritningar och materialval och modellen. Så vi använde oss lite med Journey för att kunna ha lite koll. Eller ha, kan man säga, preliminär idéer hur skulle helheten se ut. Så vi kör med Journey och tar fram de här bilderna. Sen vi ritat upp ritningar, de som vi har just nu med och använda de skissarna eller de bilderna som vi har. Ritat upp de delarna som saknas själv vi har tittat på, kan man säga. Så. Sen vi har gjort ett steg till att lagt material på självritningar och ser hur det kan det bli eller hur det ser ut. De här materialet med ritningar. Sen vi har byggt upp modellen, färdig modellen för att använda den senare på vad som helst som kommer, eller den som kommer att presentera sen. Vi ska berätta om projektutveckling lite. Ja, kör. Tack. Nu tar det. Ja. Nu tar det. Bilder. Test. Så. Och när vi fått fram en modell och en skiss som illustrerar hur bra hus såg för cirka 30 utveckla detta ytterligare. Vi ville skapa något mer illustrativt och engagerande. Nu kommer vi presentera några olika förslag för er på hur man skulle kunna nyttja det här materialet. Och vi har gjort bilder, animering, augmented reality och fysiska förslag. Så, det här är en bild till Brahehus och det är första bilden. Så de här är bilder som vi tagit fram på Brahehus med material, färg och utsmycknad och placera den i miljön. Så. En till bild.
detta och för att den historiska utseende vi har gjort en animering eller två korta filmer. Och den första var vårt examensarbete. Så vi kan passa här. Arbetar, men vi har gjort ytterligare förslag med verkligheten, hur det ser ut. Och den här andra filmen som ska spela in hela. För att ni ser hela. Den här spela upp igen. Som vi har tänkt att visa er att vi har gjort lite modellen med AR att besökare kan vara på platsen och ha sina mobiler och ta fram modellen och se hur det ser ut. Men det här är för preliminär idé, men vi kan utveckla den här tills blir den riktigt fina modellen. Sen vi har även tänkt på hur kan vi använda materialet. Så vi har tänkt om vi kan anställa punkter runt omkring ruiner och kan visa folk hur det ser ut med skiss, med skärm, med transparent skärm framför dem och kan se hela byggnaden som vi har tagit fram ett förslag från Hindutur ruin i Österrike. Men även vi kan istället för att göra den här transparent skärm att det kommer bli transparent LED. Skärm som kan man spela in lite sekvenser med färg, med, kanske med material på, någonting sånt. En sak vi har tänkt på också att den här augmented reality-modellen kan kopplas till diagnosen. Som kan man ha flera olika modeller med till exempel en på vinter, en på natten. Det blir flera upplevelser till folk som var på platsen kan de se hur det kan vara. Det här ett exempel vi har tänkt också att vi kan fortsätta byggnader eller visa hela byggnaden med drönare, polisen och drönare teknik. Och det kan vara inte det kan vara tillfälligt eller bara på events eller någonting speciellt på det här till bra hus. Sen detta förslaget som vi
första förslaget som vi har tagit fram, den vårat examenarbete. Och jag tänkt, hur kan vi utnyttja det här och göra ljusets ställning på något sätt? Som de gör i Linköpings vinterljus. Kan vi utnyttja den här modellen och visa upp folk hur, det ser, hur bra hus ser ut? Sista biten, den här. Varför inledde vi det här projektet? Vårt mål att utveckla känslan för byggnadens historia och erbjuda besökare och turister ett fördjupande upplevelse genom att interaktiva miljö och de kan forska eller de kan forska utforska och föreställa sig byggnaden som det var en gång den en gång var. Jag tror vi räcker oss eller ja, vi räcker oss med sån ja, att vi har inte så mycket tid. Ja, tack för oss. Ja. Tack så mycket. Stanna kvar. Ja. Det kanske kommer lite frågor. Vi har ju en liten stund till frågor. Perfekt i tid. Ja, jag är lite nöjda. Mycket bra. Jag börjar med att vända mig till er i rummet kanske. Är det någon här som har någon fråga och fundering? Håkan. Det där är ju en plats där man har varit på. När man bor i Gränna så är man ju ofta uppe vid ruiner. Man kan ju då gå ut med berget hela vägen upp. Jättespännande att se det, tycker jag, att se det visualiserat. Jag funderar på också, har ni haft någon tanke på att kanske även ge in i ruinen? Att? Ge in i ruinen. Skapa interiörerna. Ja, vi vet. Vi har. Ja, det funkar. Ja. Ja, om det finns möjlighet, självklart. Men materialet som vi hittat, det var bara de skissarna som tre bilder som vi har kunnat ta fram den här förslaget. Om det finns material för det, varför inte? Men du är väldigt bra på det lilla som finns, måste jag säga. Ja, precis. Det kan man säga. Härligt, tack Håkan. Nina, du har en fråga från chatten. Jag har faktiskt en fråga från mig själv som jag funderat över. Jag tittar på Måns längst bak i rummet ifall det kommer något från chatten. Ni får gärna ställa frågor där. Ja, men jag tänkte bara dra, liksom, det här började lite grann med ert inslag. Det var Göran som tog en kontakt och vi hade ett möte. Och jag har haft med mig hela tiden i arbetet med det här programmet något som du skrev eller som du sa till mig. Det är att du varje termin eller varje år så har du några studenter som vill jobba med kulturarvet. Mm. Och jag då som kulturarvs- och museimänniska, det går ju jag igång på. Så jag har en fråga till dig, Göran. Hur kan vi museer, kan Riksantikvarieämbetet, kan kulturarvsaktörer, hur kan vi liksom möta det intresset? Har du tänkt lite grann kring de bitarna? Du kan just här syns du inte i bild, kan jag säga. Jag kommer upp. Ja. Jo, alltså det behöver inte vara så väl uttänkta projekt, utan det kan vara enkla formuleringar. Kan man göra det här? Kan man göra det här? Och sen försöker vi se om vad är lämpligt. Ska vi göra ett projekt med ett större antal studerande, då kommer vi längre. Gör vi det som ett examensarbete så kan vi gå djupare in på det hela. Så egentligen så har kommunen i Eksjö ibland sagt, ja, men kan ni inte göra någonting på museet? Det här takmåleriet är ett sådant exempel. Ganska avgränsat på ett sätt. Men man kan bolla idéer. Examensarbetena är ju 40 studerande som gör ungefär. Så att det finns utrymme för att, så att det är egentligen bara att kort formulera någonting. Så kan man jobba vidare med det där. Yes, vi fortsätter. Yes. Du kan vara kvar här, för jag vet inte vem av er som vill svara på den här. Vi får så här från chatten, det står häftigt. Finns det intresse från kommunen att börja använda den här AR-lösningen som ni har presenterat? Hamad? Ja. Vi har inte presenterat det här till första gången som vi har presenterat ute till folk.
Så vi vet inte. Vi har tänkt att kanske vi tar den här först och kollar hur det är reaktionen med folk, hur det ser ut, hur de tänker med det här. Kanske vi går vidare. Vi helst gärna, vi vill göra inte bara röra husruinen. Hela Jönköpings län, ruiner eller hela Sverige. Ja, om det finns med, självklart. Gud, vilken härlig liksom vision. Ja, varför inte? Ja, vi har fått en väldigt praktisk fråga ifrån chatten. Okay. Från Kristoffer Vaske som säger: när jag har undersökt möjligheten för att använda AR på det sättet som ni har gjort i förslaget, så är det svårt att få den digitala modellen att placera sig precis rätt på rätt ställe. Okay. Vet ni hur man löser det på bästa sätt? Camera tracking. Okej, okay. I will take this. Han sa AR. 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 Okej. Yeah, I will take this in English if it's fine. So it's a bit complicated when it comes to augmented reality, and especially to coordinate to a world anchor point. But there is like many platforms that can automate this process for you, like for example WebXR, and I think Unreal Engine has a built-in world anchor, if I'm not mistaken, with Google Maps. And yes, like Unity uses the same method. So yeah, it was a very technical question. Yeah. Tack så mycket. Jag har också en fundering. Ni sa både Göran och ni sa i er presentation att oftast som student så jobbar man med att skapa saker som ska vara i framtiden. Någonting som inte finns längre. Medan ni nu vill göra någonting som har varit. Vad har varit den största utmaningen med att jobba med... Att fånga den... Ja, det funkar. Att fånga känsla, den här känsla och färger allmänhet, att man har den, det är svårt att man inte sett någonting framför dig, att försöka simulera skulle man säga, den här biten hur det var, det är som är svårt. Sen självklart färger med materialet, det är en del som är väldigt utmaning. Har ni då gjort flera förslag med olika färger och olika material? Eller har ni valt? Nej, vi har valt. Okej, vi har bestämt. Okej, det här, jag är bara husarkitekt och jag har bestämt att det här skulle vara i punkt slut. Du säger, när jag hade gjort det, det hade funnits en rosa variant också med lite andra alternativa tolkningar. Ja, vi har här. Nu skickar vi. Jag tänkte fråga bara, det känns som det var väldigt omfattande. Har ni fått plats med det här i ett examensarbete eller hur mycket tid utöver? Det här första förslaget som vi har tagit fram, det tar ungefär två månader. Ja. Men den sista biten, eller den med materialet, med den riktiga materialet, vi har jobbat och så har man bevarat fritid, kan man säga, en eller två timmar. Det vissa dagar tar en timme, vissa dagar åtta timmar. För det är lite svårt den här videon. Men som jag kan säga så här, att svåraste delen att bygga upp modellen och ha modellen, det är den som tar tiden. Så jag kan räkna så att den två månader, det räcker med att ta upp modellen. Ja. Jag kan flika in att det är ju ett väldigt välgjort examensarbete och det är ju intressedrivet. Samtidigt så blir det ju en del i där alltså Mohammeds portfolios. Titta här, det här har vi gjort. Oavsett var man söker jobb så är det ett viktigt arbete.